God kväll till där ute. God kväll till Bayer. God kväll, Kim. God kväll. Tvär av mina gode vinner kommer här att spela samma med mig kväll. Ja. Goda och gamla, men det är gamla, ja. Det vi bara är gamla. Ja, vi bara. Ja. Ja. Och så har jag en yngre man vid. Allt gott var Gott att ha talent vi är. Ja, gott att vara ungdom vi och göra en tvärst. Trust och ju respekt och power och få ta damerna fram till scenkanten. Ja, ja. Ja. Men nu är det damer, det är bara en dam, men det är så dejligt. Kvar man hickar ut här truffa, kvar man hickar ut så smilas det så alla det. Ja. Smilas. Dejligt och så just smil. Ja, det är virkelig gott. Ja. Vi får börja via sprittaken om fingrarna och händerna. Yes. Ja, okej. Man minnas till. Jag vet inte, kan man dricka det? Kan man dricka det, Siri? Nej, det kan man inte. Nej. Rasmussen. Tack för Hansen. Terje Rasmussen sitter här och Eion Olsson ständer här. Ja. Ein reina dronker. Ein reina frenser. / Gansa. Skansa reina Ja. ja. Och så en klackskinker ur Vaje, som bor att förare. Ja. Invikla. Invikla. Ja. Och men vi tar ett atler i Felix. Ja, det har nämligen. Det är Nölsøy. Yes. Ja. Ja. Ja, du har rätt nu och Och som är du- åtta Nölse. ja, var det nej, Batche Nölsøy-podd. Badge Nölse på är åtta färgen som är ja. Jag hickar så. Yes. Ja, så fick vi det. Och han bor i allt så ett äveskaj ut i Nölse. Ja. Sonen flott till Soria. Det var så. Att det märker är det produkt av kalda grönon av mjölkadalsman. Ja. Det är inte samma. Nej, det är inte samma. Nej. Got the drunken i havn. Ja. Du, vi tidigare välkomna vi med show och så och äntligen dela hvis det är tid av hoa dela att jag ska sätta några knörron. Och jag vet inte hur det blir kväll. Vi har varit några lö och är bänch vi för att prata men det behövs inte prata sån där så. Ja. Men Jag har inte pratat vi. nej, jag inte prata vi men det här ut. Ja, det tror jag. Ja. Och så vi får börja vid det första lärnon ett läsa här till. Ja. Det sort. Eller är det som är det? Går är det? Ja, nej, jag lär men texten hade ju det öliga nek som är. Ja, ja. Rattliga nek. Vi det öliga eller vid. Negvajan. Ja. Jag bara stjål ims citater för skilja stan för. Till oratöjna. Ja. Nämligen. Så sixt. Så sixt. Glökte kässen säga sixt. Blinder bågläser mäver. Adler bäde buder, ja. Unger nemur gammal fremur. Vandi i kvarjare alfer. Knivläser, luvläser mäver. Anje vajda måttni att si att kvärarna kvölde gester. Anjen känner mig och jämnans bein. Köld är och kunner som du reier skatt tulligt tja. Fram kommer han i holy affär. Lutcher smager, gera stora ajer. Etter lader, kommer grader. Så sex, fullt har en iver flyder. Så sex, är bödan i handen spittlande tunga. Sjöldan verur för
Kim, tek du det? Natten gister Han kan inte vara för villen fegen För villen fegen För villen fegen Na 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 Erste forviden. Det så det. Du forviden? Så hick. Hicka nu, tack. Tack för det. Tack för det. Ja, det är Att det här är senaste tog vi ut här. Ja. 2020 eller? Ja. 2020, nej. Nej, det var 15 december 2000 En frallig video. Nujjan. Ja, det är inte det senaste. Jag har just nu ett country då är vi här på Herborg. Det passar. Det var nu en dag. Ja. Så Terry Gone Country. Ja, kvart då. Och du synger enskon. Ja, tu. Och jag Lene standande så innan med Teska och som uttalna jag hör. Ja. Och Lene Andersen så. Det går gott. Jag vet inte men jag har hört det sånt engst. Och han Det var spalt på pil och så kackan och så. Ja, Beatles och så. Beatles och allt det där, ja. Pink Floyd och så. Ja, allt det här. Ja. Ja, Men Jon hade också det, va? Jeg har jo også i ja. Jeg husker om enda teksten til Karsten Høytal, Baden Berge Blomnar, som jeg setter et lät til for nekkon år siden. Da minns du det var helt atro i... Tar vi bud och reaktion? Ja, 45. Ta så mikrofonen. Ja, 4 kanske. Ja, her er det 45 for lei fra. Hur slant jag till bara känna på någon annan? Så jag tar. Ja, så er det. För Ja. Jag hade hette det första läge som jag hört chat här. Er det det? Som den Var det ikke kvitt av flikker? Nej. Okej. Ja. Ja, Hette här det första flyger gör du med en i bor. ja. Nämligen ja. Så det första läget Terry hörde som Einar skrev. Ja. Så alltid det upplagt att spela det. Opplaka spela. Karsten Ja. Høydal. Ja, men så prøver vi det. Ja. Baden Berge Blomnar, ja. Oha, go texter. Ja. Go war. Frallige Ja. tekster. Rikka vel. Ungdoms- Skald. Ja. Vill du finna blommorna Ongen annar øyur Gax og djarvur hoa tøns Rødt og bjarga løyer Sorste grøs og hjelperå Ut av torv og henga Fagrast blommorna Her ringast at genga Inne kjøpt og i tjoaskun Her dævur vatla røkur Standa og høtta og i holva lysing Trødla kampa bløkur Og etta stitje deimen her Funa og måtna Etta stitje tostan her Fure kjeldan tåtna Etta stitje hattena Her holka vorir klettur Äta göra fyre tär Ät du och man bettur Flyvet du och klintras du Alla löjer finnor Upp och nior in och ut Större fång du finnor
kanska nøgt av blomon ta, fast du saman streva, nekva ferir fagrare, en näka kan tär tjeva. Baden mot mengur undan tär, sökte samma lände. Mengur undan tär, som morator vände. Men mot baden blomor du vill finna ungen nöjor. Måste du klikva hoa töns, blött och bjärga löjer. Men mot baden blomor du vill finna ungen nöjor. Måste du klikva hoa töns, blött och bjärga löjer. Tusen takk for det. Takk for det. Första läget som Terje när kanske hörde Chaion. Ja, men det kom ikke ut for nek var at han var. Nej, det är kanske det stod han kom ut. Skål Tim, skål Tim. Jeg rønner henge og øyebig oss ned. Jag vånade det hade gått här ute och ansa efter korridoren. Och så självon. Ha? Onkel sitter i New Zealand ju hickar. Wow. Ja. Hinne med heimen. Skål för New Zealand. Oh my god, til lengt vekk. Ja. Oh my god, du tror på god jag så. Nei, og apropos, så det helder, en sanger som vi får spille nå, det er helder ikke en sånn religiøse Hva er det næsta? sanger. Nei, og halde at nå, Terje ble omvendt og så. Ja. Han handlar om Handa Mjørska. Ah. Eller han eider Handa Mjørska. Oh ja. Anker helder at det er sånn, nå, på en måte, ikke nå. Terje, han sa Josi og så, men det har vi stadigvæk ikke skjedd. Du startar med mjörskan. Ja, stadigvæk i Mjørska. Trus vel i Mjørska. Det är det här man ska för över omhandan här. Över om så brunna över omhandan. Ja. Tors in. Jeg får så etnan finnes så hin med fjøren, det vet. Akkurat Pedersen är i årene. Ja, Terje Rasmus det var i läge. ja. Jag hade det ett helt avluxvalligt gott läge som ska säga. Åh, Allvar, det är en perla. Takk Det for hade jag helst det. Jo, så absolut, absolut. Det er- Allt för igång. Ja, ikke nei? Jo. Mjörskan truna teater og atter. Eina vi andans utan tonlägor. Ur gråan sjöar fra tusentals feton. Men det gener ein ungar slår på spår. Och tögnen synger om lutter. Och med löj vi landar i löj. Och färder och marskna var kultur. En dans handlar födan och töj. Och innan ur mjörskan och homer till skuggar. En lia les fjäll över livet att sär. Så lockande täskar ur rosaden varm. Om fralse av den händan tungar. Och du slå där madrygande skudjon. Tävjar en drömmande fri. Ty att livet som börjar av nudjon är fjall handlar närmast liv.
Du tårer bär inte att slöja. A göder du det är sett. När du vill hellre stanna och boja. Vill i ögonen är och dansaren drever teater och atter. En drömmande långsel gör svart sin. Kanske en dagen till tröjner om livet. Som vi uppe ständer och bjöat här. Och en i mjörskan och bränder. Ett blaktrande löjde svärdbad. Lojen utger att du känner. Lyssnar stan och i kulen Vi får inte stämma till ändan. Ja, kvar tänker kvar, ja. Ja, Ja, det det här är- till det. Men till så det, till finnaste slag. Tack för det. Ja, Hva tackar du för det? jag tackar för Ja, tack för att folk applaus lustar. Oj, ja, tack tusen. från tack. Siri och Jan och Ja. Bigva. Ja. Ha? Och tack för det. Det halde jag faktiskt eis. Nekv sier det bästa läget här när jag gjort här och sier Siri hon har en Ja, hon har också hon hickar vi. en iPad. Men det är fullkomligt samtidigt. Ja, det har haft det nog mycket yesterday som vi planerar Allvar, säga. ja. Ska nu such. Jag halde det. Du gör snäck gålet här. Ja, Ja. det är så då eis. Jo, tack för det. Tack för det. Ja, ja. Och inte minst att närna är över något så Ja, här. absolut. Ska vi tack efter det? Det kommer gå gott. Det kommer gå gott. Och Er jag det hoppas något att till hon att det kan ut i staven och det är sen löja spela för onkon publikum bortsett från dem som sitter här och alluga väl kanske är det nästa som sitter och lusta. Det är sen så snart spooky men Ja, kom skål. vi följer det kan ut och ett annat jag hoppas att det har syns vi det har syns vi så syns äntligen vi här ute. Och till och spela vi och så spelar vi. Och spelar vi. Jag Jag sitter Joar och Lenny och Niklas och spelade vi och så. Gör det där? Ordentligt hyggligt. Ja. Ja, det är hyggligt. Det är hyggligt. Honali. Apropå goal, Ja. det må Ja. man säga. Det här är att vi först någon tar i inte corona var till. Det var ganska akkurat SARS feeling 17 grader 18 men det mest vi inte vi tog så snack om det kom inte ordet lockarna. AIDS. Ja, det passar ju. Det var först någon. Det var en virus som vi det var vi under Ja. och vi Och hade tänker något så blir kornor nästan. ja. Det var något vi tog så om ta. Men vi är stadigt levande. Vi det Ja, livar. vi slapp snickarles på urt. Jag tycker jag inte på. Nej, två. Ja, vi får nästan släppa snickarles på urt ner halva. Jag är äldre så sticka lite på sjön och ta i så innan där. I rak vitt. Ja, vi där väl vet. Ja. Ja, men här känns så. Kaffe jag tar ut. Jag också om forsarna. Forsne Ja. och tog bara ett taunast och så det. Det var inte. Avslöjar för nej. Onkelkortar lögn upp efter onkelkortar taunastna eller taunasläge som där för skon. Upp efter onkelkortar ner rätt. Kvar är den där? Vi där i FA. Ett som forsen i FA. Ja, Ett slags upplag. Jo. Halt ett stå. F är fantastiskt. Lika väl efter GD. Det öppnar strängen. Jag tror att spela. Ja, capo. Oj. Det Visst du är. Och så läs, okej. Intressant. Hopp jag att det klarar vill vi. Ja, vi hoppas det. Jag hoppas det kan. Ja. Ja, vi satsar på det. 1 2 3 1 2 3. Det vattnet men vill bära paddla ner
Og ting tidjas tingre og tingja mot sen Kjolt morgonen boar en skumlig andal Så voi det ta hjelper a sinja et lær Jeg i forsen om livet og sinja og skrive Om okkon som og tid Ta godt at flenna, prata og kjenna Men kærleikar at ver tid at ber tid vid vera tid Så det ur den och lappnar ett skutsch och i dansen och kanska ett vittlöjde frutsch Vi vin och skali gärna hatt så fri och sangaren börjar och önsen Vi älskar och liva Sinja och skriva om heimen vid ödelhöra till Och vi vilja flänna, prata och känna En kärlega allt vi till allt vi till vid vera till om en liv i och sinja och skriva Mockon som känna en kärlega allt för tid allt för tid vid vera tid allt för tid vid vera tid allt för tid vid vera tid Orsaka mig. Jag tror inte corona, det var bara en frosker som kom i halsen. Tjena sin spritte. Ja, här. Ja, dejligt. Ejon forsne, jeg minns vel at leie kom ut, at det har vært platen er forsne. Ja. Ja. Det er 8 fors. Ja, 8 fors, ja. Og det var fløva, jeg hadde ikke at jeg har fløvespillere, men det var... Nei, det var nemlig nok så nytt da. Vi var faktisk den första flövan som kom ut då. MC var det nästa minst så där ja. Så imisk och tå. Ja. Här är en gauflöva. Ja. Det är en gauflöva. Imiska lejen ja. Imiska lejen, orsaka MC. Imiska lejen ja. Det är en flöva ja. Ja, fantastisk flöva. Jag minns jag spurgade MC att tog to Eisenland. Han flänte bara. Jag minns det var så dåligt att göra att han är fram. Ja. Tog to Eisenland. Ja, jag fick omgående går svär. MC tog to land ta Eisen. Ja, det är för sig sig det. Jag Wagner och radions underhållningsorkester och jag vet inte. Ja, alla producerar det här. Producerar båda plattorna. Båda, ja. Olle Paulsen. Olle Paulsen. Nå, men annars vi skulle göra texten vi skulle nå alla sanjerna. Ja, vi tar vad Jag får alltid skåd i skäggvanar att sanjerna som är alltså fuller där som är texter till själva. Men det är inte immun till Per Jankarelli. Han är neckfullare nu. Och heter det döm om det. Heter det från Moira, då vi spelade i Moira samman Kim. Han tar du fuller. Jag ska inte färre nå, men Jankarelli var gott ju. Jankarelli, ja, huxade om Nottardrottor. Ja. Det är näst just han apropå Tonars han har väl så sett oss in den nya reisen. Moira gav tvär utgaver och det var det sätten utgaven som att Sanger ur nottene. Ja. Och jag hade folk kan bara ta orden till sig. 1, 2, 5 håll trusch.
Svetten blaktrar av tynen brösten Vi stöjda som havalder bein under mer Rudaner döcka och kikande anda Stryper av väte och glidrande glär Och natten stod där i drötte Vinner upp på sig all jåle som måtte Kväppar sig samman dit här Rytchingar nöras du i och tanden rörslar Fatt häve bryder boar och kör Eimleitje vill skaber skiftas de valder Lajasta okkara örvides fer En känsla och djupare fröje Blandar sig samman vid tandar i öje From Scrooge i natten ber Oh ja Okkar heimur løyse seg opp Blacktranden norran ljus lida blå A kvolven on kalver ein stjärnebräging Alarmsens murar räva i dag Då andan kommer dens vödler Festa projekten och sadar hödler Teskar om fri och Ja, Eisen Anker, Eli, og hatt et lær vid alle standa fyrir, Kim og Kai, altså Kai Johannesen og Jag Kim. ser det enkelt lä, E-moll och A. Men det er ikke bare det. De som spiller gitar vid, de må, ja, det var ikke bare det. Jeg tok meg det evige, det lær. Nå. Hade klockan egentligen? Hon är ju ett halvgång alltså. Vi spelar sin över tiden ikväll. Jag hoppas inte att vi förstår någon annan som sänder till next som sänder live idag. Ja. Till vår live musik live town like i Atlanta så Ja. att det var inte dum. Men vi spelar sin långt ikväll till leja kväll. Ja. Och vi där finns jag glas av vin och så där. Ja, echt klar. God snack, alltså, ja. Ser det bestämmer så. Hette ver nok til. Eller SMS. Vi där finns en öl från Harvard. Ja, ikke. Inte? Nej. Jo, jeg finner, men jeg får ta, jeg halde at jeg tar den bare vi. Så jeg må køyre eisen. Så da vil jeg til her, så vil det ikke Nekka mer. planer. Da vil det ikke mer. Ja, ja. Han skal lukke et, nei, tvall. Harvard och Scotland. Nu gör du reklam. Ja, nej då.
Ja, Hallå, kom dobbel upp för så gjort. Oliver, ja. Så skulle vi ju ha betrøtjer, så du. Ta Nej, det det går inte. allt, pengar är inte allt. Alltså. Ejon, att ha Moira i 15. Ja. Du har reisende aktiv i fronten i 15 och hva färger vi nu? Ja. Hva För färger vi? Atro Forsne. Atri forsne. Ja. Ta nästa läs så tar jag hört som är. Ja. Ta var det säger nu two just twin yesterday. Det säger du. Ja. Det säger du, ja. Jag hade det är en av de bästa lån som two gör. Ja, det är det. Ett av två mån. Kuda Det flik. är alltid synd child att göra sitt bästa läta man är nöjtjan då. Rävligt längt liv 18 här. Men onkel det klarar att göra det åter. Men onkel kan ta fettla så snart ut. Och i tog en tankon han gjorde det var angel, ja. Ja. Det är reisende. Det är gott. Det borde du spalt. Och i din tanke. Men okej. Tack för det, Kim. Tack för det. Wow. Det är reisende av forsen är alltid en flott fors. Men det är ett heter det 6 från 6 fors. Ja. Det är för 6 för sig. Från 2. Ja. Att det är reisende. Stuntar i åren. Stuntar i åren, Stuntar Rasmussen. Jag är ett lä och är långtist och är runt det liksom att uttrycka det här i länon och stuntar kom förbi och det var kött att han har sett åren till känslorna som låg i länorna. Det dår han öliga väl. Han är öliga effektiv. Yes. Det kan vara för. Så ja, kvita flickor. Jag hoppas vi kan göra där. I make your honor att göra det bättre. Ja, men titta här. Titta här. Bättre. Ja. Kvidar figur letja se og grøynar Træet skal nu kvila øyna tui Figur seta se og muinar herrar Og jeg kjenner myrskan vetur Som nu bor i mer Sakne ein elske, sakne ein elske så. Som kvita vägra träer som vi koda bojar etter så Vøyd at alla flikur munn og branna Koma til min vøkur minne Skilje mina sorg Sakne ein elske Sakne ein elske så Skilje kvui mer langes Sakne ein elske Sakne ein som eisne elskar så Oh yeah. Beautiful.
det är det som bäst jag tar. Ja, Det är sant det det. har man bara säga. Jag tycker att Charles Paul McCartney och Elton John hade varit glad för det. Ja, det är så. Lucas säger att Sean det Astrid McDonald sangläge Det tar. passar. Och Det är rätt. tänkte ölen och verk. Ölen. Ja. Alltid etniskt. Det är just att konst in av världen. Är lås väl. Ja. Teje. Kom on, Luca. Kom on, hör det. Han kommer vakta det mitt han och. Så han på borden och fram och spalta för mig. Passar. Jag var den första. Ja. Jag säger okej, jag hade the thing. Jag måste säga, hade det hit. Hade det. Det säger du. Här är det. Det är en evergreen gush. Nu är vi så öljan rosand I för kvarnör. Ja, Det är så bara det gott. gör Jag hade att det gör inte vi rosa kvarnörna center. Vi tar oss några bekymringar nu om det. Nej, jag vill det säga någon annan. Ja, det är det som är ja. Ja. Det kan ska ta. Och vi då inte klämma på en annan en gång. Det gör vi inte. Det blir annars alltid klämma på en Det annan. var öjligt kläm över att ta coronavirus men här. Ja. Det var fantastiskt. Jag gläder mig till det. Ja. Ja, det gör jag. Så slått vi virtuell klämmon tar det att ordliga klämme. Ja, nämligen. Vad är näst? Ja. Det är så nektlö Så vet jag så går man vi alltså inte. Jag var ner så det goa. Vad är det här du är? Jag bara sort här. Ja, kvar bara här. Så då Hette jag hej Helsingör. Hej Helsingör. Helsingör. Hälsningar. Hej Gento. Spritt och allt det här. Spritt och ja, spritt. Ja. Nu Nu är vi kommit till en förstfräsare eller. första fräsar. Ja. Det är ju första fräsar. Yes. Det var Eisnjanker Eli som just detta hända texten. Så han är väl ombord. Så jag snackar också vinon så spaltar vi här. Ja, Leivor Thomsen, Yes. Rekve, Arnold Ludvig, Magnus Johannesson. Och ja, och Eion spelade faktiskt gitarr Eisnjan och Heslan. Och nek Och upptögne. Rune Heijon synger också. Rune Heijon sang för Dreimaland till så ist han sang den hade sangen till en sanger som han är det Ljaumind som det syns. Och Jag har lagt mest till att du får säga mer au och så. nej, det här tar man hemmer ett nötsing och så knappt så vet man inte av vad man. Ja, det är det som är. Nej men Ljaumind och apropå tonar så är Eisen lugga kvar. Ett som hör vi det är snäckt då där. Man hellre ha det inte cool så vi då spelar i F-moll till som spelar vi ut. Ja, inte G-moll men i F-moll. Men det är akkurat det samma det kör bara kapo i första band Jag har ju kapo. och så spelar det E-moll. Det tog kap, okej? Jag har kapo. Nej, du har kapo, du måste transponera bara. Nej, Här är ju så transposer. En ting som är för boy med när vi tar transponera Keyboard, nej. Keyboard, nej, det är Det är inte. slå. Så ska man låta vara spela klaver. Sitt här vi tar som gör det. Nej. Ha? En klar. Tojena, ja. Det är så så inte Eisen signas alene, ja. Jag borsar från Åh nej, vi har hade nästan alene om skilda. Ja, det är tre senaste läge, eller fjärde senaste läge. Jag vet inte, vi spelar inte ikväll. Alltså bilarna när går vi spela sen. Det är så dejligt hyggligt att spela. Jag älskar att spela som vi drar. Alltså vi tar det gott och vi snackar vill ha något jävla så kunde bara skriva det till. Det är flera andra som spelar nu. Ja, det kommer bara för i Eller bra ankar. talent så. Ja. Ja, kunde Ja, så kunde färdig bo Så här. jag tror mig öle väl spela. Men vi spelar löjde till. 2-3 sanger efter. Ja. Ett plan. 4, 5, 6. Nej, jag vet inte. Okej. Jo, men det är F-moll och Ja, om skilda. ja. Mysker søyer i vetetjer Legger skuggar under trø Gitarr ljau ur ein og glugga Spela sorgar bunden lø Ut i kvöld i høyres later
lockar fram at lyde bros. Har ikke netje fra någon heste. Og bønnen vatra tos. Reier berglekter av enen. Bilar stuer kjøtt fram vi. Myrste skuggar under steiren. Följer gänga frivillig. Oh ja! It tog mig en kopp av kaffe. Morgen vi til livsens show. Letje hadde av min kodda. Sånn inn til kveldsens jobb. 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 Tack för det. Fantastiskt fingerspel. Jo, takk for det. Alltså det här ruttlar bara så där. It's rolling. Jag plejer inte att spela där, men jag fejde det allvarliga. Jag spelar ju ofta, men det är så flott. Fake it till you make it. Ja, fake it till you Ja, make it. ja, alltså, ja, ja. Ja, men så får vi hålla våra sista sanken. Skunda kom, vi ska skunda kom. Ja, vi ska skunda kom. Ja, vi spelar. Spär bara Siri. Okej. Ja. Yes. Og ja, men så det så at det var så en lustarranger. Det var Lusanche. Og med annat så var det en halvtrusjere føringer der som føringer av spattene yngste seg mot land. Og hon heter Jonhild. Jeg vet ikke om jeg skal si hvordan jeg kom fytler, det er ikke man sier. Du säger det väl till kör för. Og det sier jeg. Sorry, Ja, Jonhild. det är det man inte blir arn, man glömmer du vet det. Man glömmer du vet. Men det här Alzheimer ting. Vad var det nu att säga Jan? Så men alltså så finns det till öll som sitter och hitchar och lustar. Det är välkomna som vi. Och detta blir nog det senaste läge, ja. Är det en spännande tonart? Thomas Lä? Jag vet inte, Semål är det inte. Ja, det ska gå. Är det gå tonart? Jo, det är Else Semol. Estor och Semol, jag älskar det. Ja, det är som pianisten där. Ja, det mystiska. Ja, nämligen. Men vårt land är det nog så mystiskt. Ja, det är nog så mystiskt. Landet vi. Ja. Ja. Tjåskaparkänsla. Ja, och allt. Ja. Nationalism. Jag vill hellre kalla det för fostlandskällar. Ja. Ja, ja. Det är en sang Positivt. alla föringar runt i hemmen och det är inte det skulle jag. Det är Eisen där akkurat New det som Zealand. är Eisen Eisen där där New New Zealand Zealand. och Helsingør och alla stannar. Och Aalborg, kan det där? Aalborg. Holstebro, Holstebro. Är född i Holstebro. Norra. Norra stad. Stad. Yes. Ja. Anke no sura. Det har jag inte så ofta. Onkel lustar sura, det räknar vi. Trött av dig. Lunchgar där då man väl. Men jag hoppas att det har det gott åt sommar och att vi kommer att gott att köka till. Visst lägger gott att spela det här, ska vi säga. Jo. Ja. Jo. Semol. Det är
Ja, där. Ja. Jeg var fötter i hesson lande, storman herja tull. Regn og ruik og heve, hevja tindar og fjötse frutt. Sinje muina sanger, natur i glede og rå. Sorgar fotla diar, tjokkon og hesar tjå. Jeg vil liva, fire kærleikane feir for tær. Jeg vil liva, som spurningur jeg krever et svær. Jeg vaks upp i hesson lande, da mengan kallt og gråt. Prat som åkom damer, der ångan tui og små. Og tei som ånki øya, skulle ikkje heva mig. Og aspiran alltid latnar, vi bera hana flå. Fire fra tær. Jeg vil liva, som spurningur jeg krever et svær. Have blue i hesson lande, tata spretter av kvörjar i ån. Og skipletja tungat lande, fakne vält här och fån. Og mer känslor i barmen och bränna, förjar och fölkje her på ma fralse vera till arvor, ein gava och metallito. Jeg vil liva, som spurningur jeg krever et svær. Jeg vil liva, fire kærleikane feir fra tær. Jeg vil liva, som spurningur og jeg krever et svær. Synja det vi er ute. Som spurningur vi krever et svær. Nu må komme heim, va? Okay.
En där kommer vi öll heim. Fantastiskt. Ja. Ja, det var stort. Ja, men så var det. Jag börjar nu, det var också vi... Vi får säga tusen tack för okon och tusen tack för öronen. Bäj så. Till som lusta. Och här är en halsan till det är brittlopp. Det är brittlopp på kväll. Roar och dök. Vanligt ha var gott kväll, samma vi tycker närmaste. man sätter hur man säger det. Ja. Det är väl inte för nek. Nej. Det närmaste. Nej. Vi där finns inte av vinn tror jag. Brittloppen. Så vi får säga tusen tack för okon och här är Tusen tack för det. Jag spår männer här har var sån en hit och shotten är att man kan bli via spela i en 4 timmar till att också så att Hur spelar det? vi lägger plats till hinja isna. Ja, ja. Tinkan spelar isna nu Ja. Danny spelar nu. Men tack för okon och tack för tycker som lustar av. Morgon så just efter morgon lunch tar vi är efter här. Det var inte bara trött här men tar vi Paul Ottor och Finnur Kåpa. Tar vi bara här och spelar sammen med mig. Jag vet inte hur något annat vi, I don't know. Men Vad spelar vi så är det nog sång till det? Vad spelar jag sang som är, ja. Nej, vad spelar vi så är det vi ska spela en sång till? Ja. Jag hade spela ett sånt där Brittlob och skulle stäcka Eros. Ja. Jag hade tagit Eros. Och annars tack för att vi var bättre om att komma vi. Tack för att stoppa över. Tack för att du tömde jag komma och vara här uppe i SMS. Ja. Fantastiskt. Och tack till Siri och Jan och Bigva. Ja. Deilt det så just smilen ja, det kom praktfullt. Vi vill yngst vi så smilen jag tycker ut i eisen. Det här var 18 Ja. 18 corona. Så Ja, så vi corona. att trött. Ja. Ja, men shoulder, det är det ja. Tack för det. Okej? Yes, let's do it. Vill du inte se där en liten nu kommer så jag kan kunna och kyssa till och vara där så när så jag kan kunna och kyssa till och vara där så när nu bor en kött så vad skall myskre blir gå natt lätt det bara här så väl för nå kröst på en kropp jag lätt det bara här så väl kom här vi glömmer dagssyster vi margin är efter frida vår och är oss så långt där fått lördag solen sänder geislar in vi ena lyckla lån så väg eller tjatt vi samman badla skinn efter oss där lej eller tjatt vi samman badla skinn efter oss där lej. Take it away, Kim! Och vi glömmer dagshistory Giva kvarjon och ty kan eras inte alla fru nej han lägger an att you du måste färda hem i natt Ver nu här kommer så jag kan märka ty mjuka kropp här nära så jag kan märka till mjuka kropp är där. Du måste vara här. Är du inte där?
Tusen takk for i kveld.